Vi ska nu få se lite karolinsk exercis. Och efter det så kommer vi att få se ett exempel på den karolinska krigsföringen. De metoder man använde. Vändningen gör man för att kunna med bibehållen trupp vända sig 180 grader på slagfältet. En sån svängning som vi såg sist gör man för att vända från kolonn till linje. För man stred nästan alltid på linje när man marscherade på kolonnen.